och får han hamnar vi egentligen in mot den situationen här som klart Karlsson inte klarar av. Klart att Djurgården har mer boll och försöker det hos kontra då. Ciao. Kolla in här. Och här för Rasmus Örqvist och här kommer mål! Bollen och så hamnar den i en yta där Rasmus Örqvist klipper till. Helt mycket av i matchen och hjälpt till och försvaret väldigt mycket tillsammans med Gravius på centralt mittfält. Nu får han chansen att komma. Och så igen skickar upp. Avsläpper för Karim Amar, skickar in i mitten. Andreas Johansson är där med den långa medel. Och här då avslutet utifrån i mål! Rasmus Örqvist gör 3-1 för Degerfors i den 63 minuten! Slarvar ibland, ger bollen till Örqvist som i sin tur hittar in på Mokko Everson kan...